Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Varsågod. Tack så mycket. Hej Orhan. Hej. Du, nu har ju din advokat förklarat här att du, vad du anser om det här smeknamnet, eller vad jag ska kalla det för, toxic. Men du kallas inte för det, är det rätt uppfattat? Nej. Toxic teeth? Nej. Nej, okej. Den här telefonen i beslag som togs ifrån dig, där nämndes ju användarnamnet, eller där fanns ju användarnamnet Toxic Baby till ett Wickr-konto. Mm. Kommentar till det? Det berättade jag i förra rättegången. Mm. Men alltså, jag loggade in. Jag loggade in på den 2 dagar innan jag blev gripen, den 12 maj 2022. Mm. Mm. Varför det? För att jag blev tillsagd. Okej. Men vems konto är det, så att säga? Det är flera personer som brukar kontot. Mm. Det är som att logga in i ett vanligt konto. Mm. Okej. Och kan du nämna namnet på någon som också brukar det här? Jag kommer inte prata med någon annan. Nej, okej. Mm. Jag visade ju några meddelanden som också hade påträffats, där jag påstår att du har skrivit att du har kastat din gamla telefon. Har du någon kommentar till de meddelandena? Min gamla telefon är inte kastad i sjön. Det kan min advokat ta fram i pläderingen, att den är inte kastad i sjön. Okay. Det finns bevisning på det. Varför står det så då? Det är inte jag som har skrivit. Jag hjälpte en vän att flytta utomlands. Han hade slängt sin, jag vet inte vad han har skrivit från min telefon, men det framgår att han har slängt sin telefon i sjön. Okej. Okay. Och hade det varit jag, så varför skulle jag komma tillbaka i så fall? Så det är inte du som har slängt telefonen i sjön? Nej. Nej. Och det är inte du då uppenbarligen som är orolig för att få flera års fängelse om du blir fångad? Nej. Okej. Okay. Kan du berätta då vad det är för person som har skickat meddelandena? Det är en person som flyttade från Sverige. Mm. Jag åkte med honom för att hjälpa till med extra resväska. Mm. Och vad heter personen? Jag kommer inte nämna några namn. Nej, okej. Okay. Varför ska jag tro på dig då om du inte vill berätta vem det är? Vadå? Varför ska vi tro på dig då om det här, om den här personen, om du inte tänker berätta vem det är? Det blir ju liksom en hittepå-person då. Du får tro vad du vill. Ja, okej. Okay. Jag ser så som det är. Yes. Ja. Berätta nu om resan då. Vad gjorde du och Janina? Det var vanligt. Vi skulle åka till Tyskland. Även planen var ju, jag minns inte riktigt det så länge sedan, men eventuellt åka till München. Förlåt, vad sa du? Eventuellt åka till München. Ja. Men det blev inte av för att vi hade ett destruktivt förhållande. Det var fram och tillbaka. Mm. Mycket bråk och tjafs. Så vi hade handlat alkohol, sen så vände vi bara på vägen. Mm, okej. Okay. Så ni kom aldrig till München, så vad gjorde ni i Tyskland då? Körde ni bara bil eller stannade ni någonstans och gjorde något? Eller? Hon har ju intresse av att köra bil, hon ville köra på autobahn. Mm. Så vi har gemensamt intresse, så jag bara åkte med. Mm. Suttit passagerare, styrt musik och sånt. Okej. Okay. Så är svaret det att ni egentligen aldrig stannade någonstans, utan att ni bara körde bil i Tyskland? Vi måste ju stanna och käka och sånt, men vi bodde inte där. Nej. Just den resan. Okej. Nej. Jag förstår. Mm. Ha. Var ni någonsin i Berlin? Jag minns inte det, men jag tror inte det. Nej, okej. Yes. Var det bara du och Janina, eller var det fler personer med? I våran bil var det bara vi två. Ja. Och nu säger du sådär, i våran bil. Vad menar du med det? Åkte ni flera i sällskap? Var det andra? Jag har ingen aning. Också, eller? Jag sa bara, i bilen som jag åkt så var vi bara två personer. Mm. Det var hon och jag. Okej. Okay. Yes. Ja. Och då tänkte jag väl också att du kunde ta och berätta om de här passagerna fram och tillbaka mellan, till att börja med, Danmark och Tyskland. Vi kan väl gå till,
har din advokat min presentation där. Primecrime.se. Mm. Vi kan gå till 51. Har ni hittat en sådan? Då kan man se att du gör ett köp i Padborg i Danmark. Och sen så på sidan 52 så verkar du vara tillbaka i Tyskland. För då sker det kortköp där. Varför åker du tillbaka över den gränsen mellan Tyskland och Danmark? Min advokat har kollat upp vad det är för köp. Det första köpet är ju restaurang. Det här tavern eller vad det kallas. Mm. Och det andra är köpet, det är en verkstad. Ja, just så det. Och jag antar att det har uppstått något fel med bilen. Så jag var kanske var tvungen att lämna in den. Du antar att det har uppstått fel med bilen? Det kanske var någon punkare eller någonting, förmodligen. Jag minns inte. Men varför åker ni tillbaka till Tyskland för att fixa med det? De har väl verkstäder i Danmark? De har inte öppet så sent i Danmark. Nej, okej. Okay. Och nu tyckte jag att du sa att du antar att det var det. Minns du att det var så här eller är det en gissning? Inte. Jag minns inte. Det är nog en gissning för det är som ett verkstadsköp. Så jag antar att det har uppstått någonting med bilen. Okej. Okay. Det är så länge sedan så jag minns inte varför. Nej. Så att du tror att det är därför som ni åkte tillbaka till Tyskland? Mm. Ja, förmodligen för att laga och reparera bilen. Mm. Okej. Okay. Och sen så på nästa sida då så kan man se att ni är tillbaka, eller du i alla fall, men jag antar att det är ni, är tillbaka i Danmark då 05:36, då handlar du i Padborg i Danmark. Kan stämma. Ja. Var ni på väg hemåt då? Jag minns inte mer förmodligen. Mm, okej. Okay. Och sen så kommer det ju en del passager, om vi kan titta på sidan 62, där har vi en sammanfattning av de här passagerna, och då kan vi se att 9 och 15 så verkar ni korsa Öresundsbron, eller i vart fall sker betalningen då, mot Sverige. Men sen är det ju fram och tillbaka här. Kan du förklara varför det blir så där? Som jag sa innan, det har varit fram och tillbaka. Vi har tjafsat mycket, så vi har förmodligen inte kunnat bestämma oss om vart vi ska vara, vart vi ska resa eller åka. Så det har varit fram och tillbaka. Så du menar att de här passagerna beror på att ni inte kan bestämma er vart ni ska åka? Förmodligen. Förmodligen, ja. Okay. Det kan ju vara vad som är. Hon har ju hotell. Det finns ju hotellköp. Mm. Jag minns inte riktigt, men det kan ju vara också att hon kanske någonting som har glömt i hotellet. Mm. Åker tillbaka och hämta. Jag kommer inte ihåg. Nej, okej. Okay. Så hon kanske har glömt något på hotellet. Ja. Men fem passager är ju ganska mycket och det kostar ju ändå, det blir väl drygt 2 500 kronor här som ni lägger på bropassager. Vi delar på kostnaden. Ja, okej. Okay. Så då gör det inte så mycket tycker du? Eller hur ska jag förstå det? Det är inte så dyrt som om man delar kostnaden. Nej, men det är ändå pengarna i sjön menar jag. Jo, onödigt. Ja. Men det var inget ni tänkte på. Vi båda har ett jobb så vi har ju inkomst båda två. De sista tre, de sker ju inom loppet av 1,5 timme. Mm. Har du någon kommentar till det? Det är ju en ganska kort tidsperiod. Inget minne faktiskt. Inget minne av varför? Ja, jag vet inte varför. Nej, okej. Okay. Du du har väl inte ens med misstanken att göra? Så det är ju efter att smugglingen har skett. Mm. Mm. Så ja, det absolut. Men det är ju lite, det sticker ju ut lite grann kan man säga, sättet att resa. Så det är därför jag vill ställa frågor till dig om det. Har du svarat på några frågor gällande den här resan i polisförhör? Jag har inte svarat på några frågor efter mitt telefonförhöret. Nej. Telefontömningsförhöret. Och du har säkert svarat på det tidigare också, men jag skulle vilja att du förklarar varför. Som jag sa i det sista förhöret att jag valde att besvara frågor men det ledde ingen vart. Ni utredarna valde inte att tro på mig. Så då efteråt så valde jag att utnyttja mig rätt och inte yttra mig. Okej. Okay. Mm. Yes. Då har jag inga flera frågor. Nej men jag har bara någon
fråga här. Och det är, alltså jag skulle vilja att du kommenterade det faktum. Vi har ju gått igenom tre stycken resor här nu. Du säger ju, som jag har fattat, att du känner inte Robin och du känner inte Julia, så vitt jag förstår. Nej. Men jag får liksom inte ihop det då, hur det kommer sig att du befinner dig i Berlin vid fyra olika tillfällen här samtidigt som dem. Och sen har du också de här bropassagerna som resa 8 till exempel, så åker ju du över Öresundsbron 11 minuter före Robin. Nu har vi precis gått igenom resa 9 som är ju den som kommer efter resa 8. Och där är det ju också ett samband, så att säga, rent tidsmässigt mellan din bropassage och den bropassagen som Robin och Julia gör strax efter. Och sen har vi också resa 7. Det är ju egentligen den sista resan. Mm. Och då är det ju 10 dagar ungefär i Berlin samtidigt som Robin och Julia. Och sen då när den här riktiga smuggelresan blir av, då betalar du för en bropassage 8 minuter innan Robin har en bank-ID-uppkoppling på Öresundsbron. Är allt det här en slump att du råkar vara i Berlin samtidigt som Robin och Julia? Eller hur ska man uppfatta det här? Alltså bara för att det står saker eller framgår saker i chattar, så jag tycker inte ni ska påstå saker på grund av chattar. Det behöver inte stämma bara för att det står saker. Nej, men jag undrar, därför att vi kan ju se, det är ju inte bara chattar utan det är ju dina bank-ID-uppkopplingar och Robins och Julias bank-ID-uppkopplingar. Och passager över bron, det har ju egentligen ingenting med chattarna att göra, utan det är ju objektiva fakta, så att säga. Jag undrar om du kan kommentera det, Orhan. Men det behöver inte betyda att jag har varit delaktig i smuggling, bara för jag passerar i samma tillfälle där en brott sker. Ja, men det är ju fyra olika tillfällen här under väldigt kort tid. Det är ju alltså mellan den 15 september och 28 oktober, det är ungefär 1,5 månader. Jag åkte jättemycket till Tyskland, Danmark, Holland med bil innan. Så ska ni, om det har skett en smuggling vid de tillfällen innan de här smugglingsresorna, ska ni då se att jag har varit med och smugglat trots att jag har varit på familjeresa kanske? Då är det alltså en slump att det ser ut så här, mönstret, så att säga. Så jag åkte jättemycket till Tyskland, Polen, Danmark, Holland med bil. Mm. Så. Okay. Men då har jag ställt min fråga. Så, om det sker ett bankrån och du har varit i närheten och de pratar om det, ska du då vara misstänkt för ett bankrån? Det behöver inte stämma det som framgår i chattar. Så jag trycker inte, fast det här är ju inte chattar. Det här är ju bank-ID-uppkopplingar, det är dina kortköp. Det behöver inte ha med brottet att göra. Nej, men då menar du att det här är en ren slump alltså. Det är så jag ska uppfatta dig. Okej, tack. Då har jag ingen mer fråga. Svara. Tack så mycket. Jag har några frågor bara. Mm. Men jag börjar med att säga, stämmer det som jag sa inledningsvis här, att ni har varit på en bilresa, du och Janina? Stämmer. Och du sa det ju också när du fick frågor från åklagaren, att du brukar göra sådana här resor. Ja. Kan du berätta lite, vad har du och Janina gjort flera resor tillsammans? Vi har åkt på familjeresa till Polen, vi har åkt till Danmark flertals gånger, Tyskland bland annat. Jag nämnde ju att ni hade ett gemensamt intresse för bilar. Stämmer. Är det av den anledningen ni har åkt på resor, eller har det varit någon annan anledning, skulle du säga? Det har varit mycket. Vi har varit i Tyskland på besök till den här racingbanan Nürburgring, där det är bilintresse. Vi har försökt alltså utforska så mycket som möjligt i grannländerna. Mm. Jag förstår. Och den här resan, då nämnde du inledningsvis någonting om München. Var det tanken att ni skulle åka dit? Alltså, vi har ju velat åka till München för det finns en BMW-fabrik, eller museum heter där. Mm-hmm. Och det, okay. Men ni kom aldrig dit? Nej. Och som jag förstår det så har det varit konflikter med din ex-flickvän på den här Stämmer. Resan. Var det av den anledningen som ni vände tillbaka? Ni bråkade eller? Stämmer. Jag tror det, om jag minns rätt. Du minns rätt, okej. Okay. Du kanske inte kommer ihåg idag vad ni bråkade om? Nej. Yes. Jag vill bara också kort, du nämnde någonting om, det har ju varit uppgift om den här misstanken om narkotikabrotten tidigare. Mm. Hittade man någon narkotika i anslutning till dig?
Det vill säga, jag blev misstänkt tillsammans med två andra personer. Mm. Och det, alltså, polisen hittade ingenting i min bil, hemma hos mig eller på mig. Mm. Jag har inget med narkotika att göra. Nej. Och du, är du annars dömd för någon form av narkotikabrott? Aldrig tidigare. Okej, men då tar jag att jag stannar där. Tack så mycket. Tack. Ingen annan som har frågor till Arshan? Nej. Avsluta.